välkommen att fira gudstjänst i Klara kyrka. Var du än är, vid din mobil eller din dator eller hur du än följer gudstjänsten, så är våran bön att du får vara välsignad av Gud själv där hos dig där du sitter. Det är den tredje söndagen i fastan, och temat idag är kampen mot ondskan. Har du bönämnen så kan du mejla in dem. Se bara mejladress senare i sändningen. Vi börjar i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. När vi var unga, då sjöng vi i kyrkan så här: vi är barn till en segrare som har krossat ondskans makt. Vi är barn till en segrare, allt är honom underlagt. Och det var väldigt kaxigt. Vi älskade den sången. Vi kände att det var väldigt starkt. Och kan man vara så kaxig? Kan man sjunga på det viset? Ja. Paulus är kaxig när han skriver om det här. I Kolosserbrevet 2, vers 15. Då skriver han så här: Gud, alltså han, avväpnade härskarna och makterna och utsatte dem för allas förakt när han triumferade över dem genom Kristus. Det är den typen av seger det är frågan om. Jesus har vunnit en evig seger på korset. Men hur kan den segern bli vår? Man säger ju det när det är match. Segern är vår. Jo, genom förlåtelsen. Låt oss ta emot förlåtelsen och stiga in i den här segern som finns i dopet och tron. Vi ber. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting, inte min nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår och har del i världens bortvändhet från dig. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Till dig som nu har bett om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi tackar för detta under. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro. Öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Nu ska vi få följa med i en intervju där vi kommer få se och lyssna till en intervju via Zoom. Nu får du följa den. Ja, kära Sankta Klara, idag är det så bra i vår webbsända mässa så att vi har fått besök ända från västkusten av Per och Martin. Hej grabbar! Hej hej! Hej hej! Hejsan, kan inte ni berätta för alla vänner som firar mässan med oss i Sankta Klara idag, vilka är ni? Jo, men det är absolut. Vi läste ihop på Johanne Lund, Per och jag, och blev klara för 13 år sedan, blev prästvigda då. Har ni blivit så gamla? Ja, precis. Det kan man inte tro, men så är det är faktiskt fallet. Och för några år sedan så upplevde vi att Gud sa att vi skulle flytta till Göteborg på varsitt håll för att starta en ny EFS-gemenskap där. Så det har vi gjort och är på gång att göra. Vi har flyttat och är på gång att starta, kan man då säga. Och det här är också anledningen att just ni hamnade i den här lilla intervjun. Vi är så glada i Sankta Klara att
människor i Svenska kyrkan och EFS både stärker befintliga församlingar och planterar nya grupper, föreningar och kyrkor. Per, berätta lite om er nyplantering och gemenskap där i eller i närheten av Göteborg. Ja, man kan säga att det började mycket utifrån en längtan efter både att nå nya människor men också att få själva växa i lärjungaskapet och forma en lärjungagemenskap som fungerar på riktigt i livets alla skeden. Så att man kan säga att just nu är i fasen där vi gör det i liten skala. Vi träffas varannan vecka, eller ja, när det inte är coronatider så träffas vi varannan vecka. Nu kör vi via Zoom. Och det har också varit lite alfakurser och liknande och sådär. Men det är mycket liksom att hitta formerna där vi verkligen kan växa och förvandlas som lärjungar och nå nya människor. Och sen utifrån det visionen att få bygga en församling i centrala Göteborg som når människor utifrån det. Åh, vad spännande. Bygga en församling i centrala Göteborg och nå människor. Det är ungefär vad vi försöker pyssla med här i lilla Stockholm, om du bara byter ut ordet Göteborg mot Stockholm. Mm. Martin, berätta, vad är du glad över i er plantering? Ja, men det jag är glad över är ju vårt fokus på lärjungaskap. Det är något som vi upplever att Gud har tryckt väldigt mycket på. Alltså att det måste till både en förvandling och en efterföljelse i våra liv. Och som är kontinuerlig, alltså den är inte klar utan det är något, hur kan vi hela tiden växa vidare. Men också då kallelsen i att hur delar vi detta och ger vi detta vidare med människor omkring oss. Och att få båda de här aspekterna i då, att det är en naturlig egentligen cirkel i det, tänker jag. Där jag växer i mitt lärjungaskap och ger det vidare och hjälper andra in i det och växer vidare, etc. etc. En av de saker som jag har lärt mig om er plantering, det är att ni betonar så mycket att leva missionellt. Alltså att en kristens liv är att dela evangeliet i vardagen med sina vänner, sina arbetskamrater, sina ovänner och alla andra. Ni nämnde något om alfakurs och som andra saker. Ge något exempel på hur ni vill leva missionellt. Ja, men vi hade ett par grannar här, min fru och jag, som fick en son och började fundera på dop, och de hade väldigt lite koll på vad innebar det här, och vi åt middag och så vidare, och då kom vi på tanken att, men skulle inte vi kunna ha en alfagrupp ihop med er? Så att det hade vi. Och de är nu en av familjerna som är med i vår gemenskap som en konsekvens av den alfagruppen. Och vi har haft andra liknande med människor, med lite så här grannar eller släkt som vi har bjudit in, eller vänner. Så att det är också ett sätt för oss att bara, ja, men mycket enkelt, och då som Per är inne på, i den här fasen är det lilla. Nu är det inte de stora grupperna och stora samlingarna som är möjliga, utan det här, hur kan vi göra det väldigt så organiskt med de vi springer på och de vi umgås med. Sen tänker vi också, något som vi tonar mycket är också det här liksom på något sätt, det är ju egentligen klassiskt judiskt, att familjens roll i det hela, så hur bygger vi, hur kan familjen vara en lärjungatränande gemenskap? Och där kan jag inspireras av mina egna barn. Jag minns till exempel min fru berättade när hon hade kört dottern och dotterns kompis till stallet, och hon liksom hörde från baksätet hur Lydia, dottern, då började vittna om Jesus för kompisen som inte kom från en kristen familj. Hon gjorde det utifrån sin förståelse att det blev strömavbrott när Jesus hängde på korset och sådär. Och sen liksom som... Inget dumt strömavbrott, va? Nej, inget dumt strömavbrott. Och sen liksom så här, men bara för att inte dina föräldrar är kristna så behöver inte... Det betyder att du inte är kristen. Och sen leder henne en överlåtelsebön i baksätet på vägen till stallet. Och där tänker jag liksom att gå mer från liksom församlingen som en institution som gör något till enskilda kristna som liksom lever det kristna livet, är ju någonting som vi har fått på våra hjärtan. Så evangeliet ska ju till jordens yttersta gräns, men det ska ju gärna drabba de man har nära och de man har runt sig när det är på väg till jordens yttersta gräns.
så att man inte glömmer dem som Gud gett den allra mest av. Ni verkar vara förebilder i detta och att vilja leva det livet varje dag. Precis som vi försöker det här i Santa Clara med att gå ut varje dag till Sergels torg och till andra platser. Då blir det heller inte konstigt när det blir en vana. Nu vill vi be för er och för er plantering. Och Herre, vi är så glada att få möta Per och Martin idag. Och vi ber Herre i Jesu namn om din kraft över deras framtid. Kom helige ande. Kom du och bygg en gemenskap värd ditt namn i Göteborg. Och låt det bli till glädje för många kyrkor och för många människor i deras omgivning. För deras barn och just det här att det får drabba dem de möter. Inte bara den man träffar någon gång utan den man träffar ofta. Den man umgås med. Den man liksom gnuggas mot i tankar, i filosofier, i åsikter. Åh Herre, kom helige ande över planteringen och låt du det få växa så vackert och funktionellt så det avspeglar din ära och storhet. Ja, i Faderns och Sonens och i den helige andes namn. Får ni gärna, herrarna, någon av er be för er plantering och för Santa Clara. Ja, Jesus, tack för det du gör och det du vill göra på många håll i vårt land. Tack Jesus för det verk som du har börjat i Santa Clara och det du också har fortsatt i Santa Clara med det du vill ge vidare och leda vidare i. Ber här om mer av dig hos dem, mer av din vishet här, mer av dina insikter och dina planer här och att du också kommer in i den gemenskapen och ännu mer förvandla dem som efter ditt hjärta. Också att men lägg mer och mer det som är viktigt på ditt hjärta i församlingens hjärta, Jesus. Vi är också att det får vara en plats där ditt ord och din välsignelse och din sändning ska sändas ut, om det är ännu mer runt Stockholm eller andra delar av landet eller utomlands. Men bara be, Jesus, att det du gör där ska få multipliceras och ges vidare och på så sätt bygga ditt rike. Jesus. Tackar dig Herre för det hjärta som du har gett Klara. Vi tackar dig för att de har ett hjärta för dig och att de har ett hjärta för varje människa de möter Herre. Tackar dig för det som du har gjort i historien där. Men jag ber också Herre att du ska ge dem en öppenhet. Vi prisar dig för det du har gjort i historien, men att vi vill också bekräfta att du just nu gör något nytt här. Vi ber om öppna hjärtan för att ta emot det du gör. En villighet att också gå ut över relingen, att våga gå mot dig Herre när du kallar, att våga gå ut på vattnet Herre. Och vi ber här att du ska välsigna både hjärtat som du har gett dem och villigheten Herre att gå när du kallar dem här. Vi tackar dig för att du har välsignat dem med detta. Och så blickar vi mot dig Herre och bara ber om glädjen och nåden att få stå tillsammans för evangeliet i Sverige 2021 22 tills du kommer tillbaka snart. I Jesu namn. Amen. Amen. Jesus, du är världens ljus. Jesus, du är världens ljus och ljuset det är starkare än mörkret. Jesus,
Jesus, du är verklighet och sanningen är starkare än lögnen. Jesus, det är du. Jesus, det är bara du som räddar från förtvivlan, ångest och betryck. Mitt i motgång och i svårighet kommer du med mig, kommer du med mig. Jesus, du är kärleken. Jesus, du är kärleken och kärleken det övervinner hatet. Jesus, du är världens hopp och hoppet är starkare än döden. Jesus, det är bara du. Jesus, det är bara du som räddar från förtvivlan, ångest och betryck. Mitt i motgång och i svårighet kommer du med liv, kommer du med liv, kommer du med liv, kommer du med liv. Kommer du med liv? Kommer du med liv? Kommer du med liv? Kommer du med liv? Du har räddat mig. Du har räddat mig. Alltid funnits där. Sida var dag. Av din blick är jag sett. Fastän livet gör ont. Fastän livet. Vill jag lita på dig. Tro att du hör min bön. Att din blick är på genom allt är jag din. Du finns här hos mig. Jag är rent i din hand. Du som vill. Yeah.
lova Herren min själ. Lova Herren min själ. Full av upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas i det 11:e kapitlet. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa, det är med demonernas furste Belzebul som han driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se ett tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa, varje rike som råkar i strid med sig själv blir ödelagt och hus faller över hus. Om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska hans rike då kunna bestå? Ni säger ju att det är med Belzebul som jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Belzebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? Då, det kommer alltså bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som är ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är emot mig, och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den kommer så finner den det städat och snyggt, går den bort och hämtar 7 andar till som är värre än den själv. Och det följer med in och slår sig ner där. För den människan blir det värre, blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, det är alltså, som vi hörde Hans Stanley säga, tredje söndagen i fastan med rubriken, tematiken, kampen mot ondskan.
Och kampen mot ondskan, det är en ganska så vanlig tematik i böcker, i tidningar, i filmer, ja, i massor av den kultur som vi konsumerar. Häromkvällen så läste jag lite saga med min 4-åring. Vi läste den här Rödluvan och vargen. Jag tror ni alla känner till den. Han tyckte i alla fall att det var en spännande berättelse när Rödluvan blir lurad av vargen att berätta vart hon är på väg någonstans. Och när hon väl kommer till det här huset ute i skogen så är vargen redan där och har käkat upp mormor. Och när hon knackar på och går in så låtsas ju vargen vara mormor, så hon går också in och hon blir också uppkäkad. Och då är det ju liksom spänning på hög nivå. Ondskan har på något vis segrat. Men så kommer det lite av en savior in i den där berättelsen. Jägaren kommer, han är stark, han har andra vapen, han övermannar den här vargen och släpper Rödluvan och mormor helt fria. Och vargens makt på något vis omintetgörs. Dagens evangelium, det behandlar ju samma ämne fast med den lilla finessen att det inte är någon fiktion den här gången. Det är den stora skillnaden. Det är inte påhittat. Det är inte någonting som någon har tänkt ut och skrivit ner för att det är kul. Utan det finns onda makter som vill oss människor illa. Vi hör hur Jesus idag möter en stackars människa som är så bunden av en demon, av något ont, så att det är så illa ställt med honom så att han inte längre ens kan prata, använda så tungan och tala och göra sig förstådd. Vi vet inte hur han har fått den här demonbesättelsen, men det verkar inte Jesus bry sig så mycket om, utan det vi läser är han möter mannen. Han driver ut demonen. Och vad händer med han? Jo, han blir fri ifrån sitt onda. Kan leva ett normalt liv igen. Så den här texten, för det första den vill säga till oss, det är att Jesus, han vill hjälpa oss med det onda. Och det andra är Jesus kan också hjälpa oss med det onda. Det är en bra kommer där, vill och kan. Så frågan är idag lite grann till dig som sitter där hemma, kanske i tvn eller på bussen eller på tåget eller är här i kyrkan just nu. Vad behöver du hjälp med i ditt liv? Vad sitter du fast i för någonting? Episteltexten, den varnar för otukt, orenhet, själviskhet, tankslöst tal, avgudadyrkan. Men man kan också fastna i droger och alkohol och spel och massa konstiga relationer. En del ljuger helt i onödan, håller sig inte till sanningen. Man liksom vänt sinnet, man har talat liksom så mycket konstigheter så att man börjar nästan göra saker på automatik. Och det blir liksom ingenting som man kommer loss i, man sitter fast i det hela. Då får vi påminna oss om att Jesus vill och Jesus kan hjälpa dig och mig i vår kamp mot ondskan. I synnerhet tycker jag i den här personliga kampen som vi har varje dag väldigt tydligt. Och en annan sak som lyser fram tycker jag starkt i den här texten, det är att Jesu kärlek kommer väldigt starkt fram också. Man kanske inte tänker på det till en början, men vad är det egentligen som händer för Jesus efter att han har hjälpt den här stackars demonbesatta människan? Jo, det är att det blir livliga diskussioner. De är på Jesus direkt och säger, du driver ut demonen med Belzebul. Du gör så här, vi tror inte på dig. Visa fler tecken. Och det blir liksom ganska så tufft för Jesus skulle föreställa mig i alla fall. Men han hjälpte ju en människa först. Trots att det blev hela den här kaskaden av saker för honom som han blev tvungen att ta tag i efteråt. Och det vittnar ju om att Jesus är mån om oss och att han älskar oss och vill hjälpa oss. Och kanske tydligast liksom blir ju detta ändå på korset sen, där kärleken visar sig som allra, allra starkast. Och han måste ju säga det till de här, om man läser vidare lite evangeliet, och säger han, ni får sluta nu. Ni kommer inte få något annat tecken än Jonatecknet, säger han. Och det är ju korset. Där ska kärleken liksom förklaras fullkomligt. Och det är därför också första rubriken i fastan tror jag är kärlekens väg. Vi går med Jesus på kärlekens väg, korsets väg, fram till Golgata kulle tillsammans med honom för att nå ett genombrott i våra liv.
För mig blev lite andra frågan i den här texten. Ja, det verkar finnas en ond makt. Det är väldigt tydligt. Och frågan är, hur stark är den här makten? Jag gillar att reda ut texten lite grann och se vad det är för någonting som Jesus egentligen säger. Jag måste säga att det var en komplex text. Jag tänkte, nu kommer jag till Klara kyrka. Nu får jag predika om den förlorade sonen eller något. Men så var det inte. Utan nu fick jag ta på lite exegetiska glasögon och lägga lite mer tid. Vilket är nyttigt för en präst sådär som inte dammar ihop liksom helt och bara går på gamla meriter. Så det var nyttigt för mig. I alla fall så säger Jesus så här till oss. Det finns en reell makt och det är djävulen. Och han säger att djävulen har ett eget rike. Och ni som lyssnade noga på evangelietexten hörde Jesus säga, han är som en stark man. Han är beväpnad. Han bevakar sina ägodelar. Men så händer det någonting. Det kommer någon som är starkare och övermannar den här starke mannen. Och han tar ifrån honom alla de vapen han litar på och han fördelar bytet. Så det Jesus vill säga med den här liknelsen och den här berättelsen om djävulen eller Satan eller vad man nu kallar honom. Det är ungefär att den onde som vi alla stångas med i våra personliga liv och i världen. Han har haft ganska mycket makt. Han har haft ganska mycket inflytande. Jesus var ju till och med och skapade honom en gång i tiden. Och vet hur mäktig han är, den här Lucifer, den högsta ängeln. Men nu längre står han inte obesegrad, säger Jesus. Istället hör vi, han är avväpnad, tycker jag underbart. Han är avväpnad. Varför då? Jo, därför att Jesus kommer in på spelplanen. Lite som jag började den här prediken med att säga att jägaren kom in till Rödluvan och den här gumman. Det såg väldigt kört ut för dem, eller hur? Väldigt kört. Men när jägaren kom som var starkare så kunde han befria gumman och flickan. Och det är också det som vi ser i det här evangeliet. Demonen, det mörka, det jobbiga, det svåra, synden, ondskan höll den här killen eller människan nu i sitt grepp. Men när Jesus kom blev han fri. Det är så det är med Jesus. Han är liksom en level högre än all i styrka så att säga, än vad ondskan än försöker skramla. Helt enkelt. Och Jesus han fortsätter att stryka under det här ytterligare att han är stark och att han kommer från Gud. Han säger så här, jag driver inte ut den här demonen med Belzebul utan jag driver ut den med Guds finger, säger han. Och det är väldigt spännande, ni som kan er bibel. Ni vet i alla fall vet att Guds finger det återkommer bara vid ett enda till ställe och det är i andra Mosebok. Och det är när Moses är hos farao och han säger släpp mitt folk så att de kan fira gudstjänst åt mig. Och så tar han fram den här staven och ni vet att det blir en fight mellan han och farao. Det blir ju liksom som en gunfight så här. Trollkarlarna försöker, Mose håller på och trollkarlarna försöker. Sen framkallar han myggor vid ett ställe och så säger farao till sina trollkarlar. Gör samma sak! De försöker och de kämpar. Men vad händer? Ingenting. De blir slokörade så här, tänker man så i alla fall. Och så säger de till farao, det går inte. Varför då? Jo, därför att det är med Guds finger som han gör detta. Och det där Guds fingret det befriar ju hela folket från slaveriet sen. Så man skulle kunna tänka sig att Jesus försöker ändå vädja till de här tröga hjärtarna som är där och anklagar honom och säger hallå, jag är precis likadan som Moses. Jag vill hjälpa er med det onda. Jag vill ta er bort från det här slaveriet i Egypten. Jag vill rädda er från faraos klor. Jag har Guds finger. Jag kommer från Gud. Jag är god. Jag välsignar. Och då liksom, får de med sig på tåget. Och då säger han, spetsar till det så här. Vill ni vara med mig eller vill ni inte? Man måste välja. Vill ni, för om ni inte är med mig så är ni emot mig, säger han. Och det där återkommer på andra ställen i Bibeln. Man kan inte vara ljum, ni vet. Stå lite halvdant så här i mitten. Jag väljer mittenvägen, långfil, mellanmjölk så här. Det funkar inte. Jesus kräver hela hjärtat. Han vill sitta på tronen här inne. Ni hör ju han talat om det här tomma huset på slutet där demonerna och det onda kan komma tillbaka på. Det kan det inte göra om man har Jesus på tronen här inne. Om man har han som herre i sitt hjärta. Men om man har halvt öppet för allting
ja, då kan det komma tillbaks allt möjligt ont. Så därför varnar Jesus för detta. Men som sagt, kontentan av detta är i alla fall att Jesus är starkare, precis som vi sjöng i lovsången också. Därför att den här försten, hans kraft är uttömd, som också Martin Luther skriver i den här första salmen som vi sjöng. Hörrni, jag var på gymmet i veckan och då brukar jag lyssna på musik på AirPods så här, och det går lite bättre att gymma då, för mig i alla fall. Och då lyssnade jag på Sebastian Staxet, jag tycker han är en härlig kille, omvänd ju till Jesus och allt sånt. Och i en av hans texter så sjöng han så här: jag är inte rädd för djävulen, jag känner Guds ord och jag har tagit tid att lära den. Det är så han skriver och det är så han sjunger. Så han har liksom lärt sig något viktigt här, Sebbe, att genom att han har studerat Guds ord, det såg det låg en bibel här, den här mycket bra grej, genom att han har studerat det här underbara ordet så har han lärt sig precis det som Jesus säger till oss idag, att den onde är avväpnad, att han inte har någon makt över oss längre. När vi tar emot dopet, när vi tar emot tron, då blir vi en fri människa. Han sjunger ofta, jag är fri, fri, fri. Han har liksom upptäckt det där. Och när man är en fri människa, man har dopet och tron, så har man alltid tillgång till nådens tron. Man kan alltid komma till Jesus med precis vad som helst. Och därför kan djävulen vapenskramla hur mycket som helst och säga si och säga så och försöka anklaga. Men då måste vi bara tänka på ordet och låta det rinna av oss som vattnet rinner av på en gås. Ni vet, de är skyddade mot vatten så här, så det rinner lätt av dem. Att ta upp kampen mot ondskan i världen talar jag nu lite mer om. Det finns en inre kamp och en yttre kamp, världslig kamp och så. Det handlar inte i första hand om att driva ut så många demoner, tänker jag i alla fall. Det är säkert bra om man driver ut någon demon ifall någon är demonbesatt. Men det handlar om att förstå det här, att djävulen, han har en viss inteckning i människonaturen. Jag tror vi alla kan känna det, att det är någonting här inne som inte stämmer och som gör att vi är bortvända i naturen från Gud. Och istället så görs den här kampen mot ondskan. Nu ska vi se, jag tappar mig lite. Jo, så här att djävulen, han har en viss inteckning i vår mänskliga natur. Det finns synd och så i vårt hjärta. Men att allt det där blir verkningslöst genom dopet och genom tron. Därför att det finns en seger i Jesu blod. Och när man liksom tar emot dopet och när man tar emot det underbara, tron och alltihop, allt som Jesus vill ge, då kastar ljuset ut mörkret av sig själv. Jag läste en präst som skrev, ja, det här med demoner och djävulen, jag tror att det är så här att en människa föds bortvänd och kanske har den här grejen i sig och kanske finns det någon djävul eller två, men när man döps så står det i alla fall att man får den heliga ande som gåva. Så jag tror att när anden kommer in så hoppar det andra också ut lite av sig själv när man tar emot dopet och tar emot tron. Då blir det som en sån light, man blir lightad på insidan. Det händer något på insidan. Och därför så vill jag trycka på här lite grann i den här kampen mot ondskan. Den görs bäst egentligen om vi lyssnar till vad Jesus säger, att ditt och mitt uppdrag är här på jorden. Kommer ni ihåg vad han sa vid himmelsfärden? Han sa, driv ut 100 demoner var. 300. 600. Alltså inget om demoner. Han sa, gå ut i hela världen, gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er, och jag ska vara med er alla dagar till tidens slut. Det är den befallningen vi har. Det är det som är så att säga grundbulten i bekämpandet av ondskan och mörkrets rike i den här världen. Jag själv är evigt tacksam faktiskt till Jesus och till den här kyrkan, Sankta Klara kyrka, som verkligen har tagit det här missionsuppdraget på allvar. Jag kom ju hit 2009 och då hade jag det där mörka i mig. Jag var stukad, jag var trött som människa. Jag kände inte att man tänkte att jag lever nog inte många år till. Men jag hade liksom lyckats hanka mig in här tack vare
Nathalie, min kära hustru, på en lovsångskonferens, var det lovsång 09 i september var det. Och jag minns att när jag kom in i kyrkan så upplevde jag var väldigt så starkt mellan mörkt och ljus och kallt och varmt. Och jag kände massa saker, jag har inte känt på 10 år, försökt känt efter, bara stängt hjärtat. Och inte bett en bön på 10 år heller. Men i alla fall så när jag stod här framme med min fru så minns jag att ändå till slut bad en bön ganska enkel. Jesus, eller Gud, ge mig det som de andra har här inne i kyrkan. Jag upplevde att de hade något annat, en glädje, en frid, en kärlek. Det var så många som hade det. Men jag hade inte det. Men den här kyrkan hade tagit det på allvar och satt Jesus i centrum. Så att här hade det liksom växt upp en god mylla liksom, dit man kunde ta hit människor och de kunde få smaka och se. Och jag var en av dem som kom den kvällen och fick börja liksom smaka lite på det här välsignade. Och jag minns att Mats var det faktiskt också då, han var här då, sen drog han till den andra tjänsten han fick i Bäckby. Men han sa det på kvällen lite så uppmanande, ja, går du hem själv ikväll eller går du hem med Jesus och änglarna? Går du hem själv ikväll eller går du hem med Jesus och änglarna? Och jag minns att det där blev en riktig funderare för mig i mitt liv. Nathalie var ju redan en kristen och helt omvänd och prisade Herren. För mig tog det lite längre tid, men inte så länge efter den där kvällen faktiskt. Där påbörjade den här utdrivningen av mörkret i mitt liv. Jag hade säkert massa demoner, men det var ingen som la handen på mig och drev ut. Utan när allting aktiverades, när tron kom och den heliga ande fyllde mig så upplevde jag att ljuset förvandlade mig på insidan. Och jag vill tro då lite grann i alla fall, jag kanske är mer till en välsignelse idag i alla fall när jag har ljuset i mitt hjärta. Och i den här världen så kanske jag är med lite i kampen mot ondskan. Och det beror ju på att någon bad för mig, någon såg mig, någon talade tro till mig, någon mötte mig med evangelium. Alltså en mission pågick någonstans med kärlek bakom. Och det förvandlade mig och nu är jag på något sätt präst. Så nu är jag också med i det här gänget som missionerar då och tänker att på så sätt förvandlas människor. Och på så sätt förvandlas familjer och på så sätt förvandlas skolklasser och på så sätt förvandlas arbeten, byar, städer, till och med nationer. Jag vet inte om ni kan er historia, men på 830-talet kom ju den helige Ansgar hit, missionsbiskop från Bremen i Tyskland. Han satt sig i en liten farkost, hade med sig en kompis, hade med sig Guds ord och levande tro på Jesus. Det var inte lätt för honom på något sätt, men han tog sig fram, han kämpade sig fram, som vi hörde förra veckan om temat kämpande tron. Det drev honom ända upp till svearna, de plundrade honom, de tog hans båt, hans liturgiska kärl, allting. Men han tog sig fram till den här kung Björn i Birka. Och när han väl var det sa han, kan jag få predika ett Guds ord här? Kan jag få döpa? Och då sa han, ja, det får du göra. Så det gjorde han och i samband med detta så omvände sig faktiskt en hel del människor, står det. Och man byggde ett litet kapell efter det här och han stannade ett år ungefär. Och kapellet blev som ett tecken att nu är Guds rike här, precis som vi hörde i texten. Jesus sa det, Guds finger driver ut, det är ett tecken på att Guds rike är här. Ansgar var också här, sänd av Gud, han hade faderns välsignelse i ryggen, Guds finger med sig, ett tecken på att Guds rike började segra i vårt land. Det var kolsvart här, ni vet ju hur det var, man brydde sig knappt om människor, döden och livet var verkligen, man kunde sätta ut människor i skogen, det här med tjejer och killar var ju liksom inte att tänka på, liksom värdet på livet och massa saker var ju riktigt hårt på den tiden. Blod höll man på med, hängde upp människor i träden, offrade till asagudar, det var mörker över hela svearnas land. Det var totalt bara blodtörst så över hela landet. Men någonstans kom det här första senapsfröet, första tron, första Guds rike i det lilla. Det är alltid litet när det kommer, sen växer det upp och blir stort. Människa efter människa, ljus tändes på ljus, dop efter dop, tro efter tro. Och som vi sjöng i lovsången, sanningen börjar segra över lögnen, liv över döden, kärleken över hatet, ljuset spred sig. Och efter ett tag så hade vi i vår flagga ett tecken över vårt land.
segertecknet som Hans talade om i Hebreerbrevet. Ett guldfärgat tecken, gult. Jesus baner. Att här har han satt ner sin fot. Här har Guds rike utbrett. Här har mörkret flyttat på sig. Det är kampen mot ondskan i första hand när man tänker utåt i världen. Det finns en inre kamp och det finns en yttre kamp. Men vi ska inte springa på folk på stan och driva ut demoner ur dem, utan det handlar om att visa kärlek som ni gör här i Klara kyrkan med kaffe och te och möta dem med evangelium och godsaker och lära känna dem och fråga om man får tala ett ord till dem och be för dem. Och det är då det börjar, det sakteligen hända någonting. Det går inte blixtsnabbt, men det händer alltid någonting. Det är så det är med riket, det är verksamt i sig själv faktiskt, och ordet också i sig själv. Hasse Hernberg, om ni känner till honom, han skrev i en bok som jag fick när jag prästvigdes för 5 år sedan, nästan på dagen. Då skrev han till mig så här: predika omvändelse, plundra helvetet och ta tillbaka det djävulen har stulit. Det var inte många som skrev så, kan jag säga, i mina böcker eller så, på, hade ett tal som liknande, utan det var andra fina, oh, grattis till prästvigningen, så här, det var trevliga grejer. Men i boken jag fick av Hasse var en bibelkommentar från Bo Hjerts. Så öppnade man, så stod det: predik, omvändelse, plundra. Ja, men ni vet, där var det starkt för mig. Och det är säkert starkt för många människor också med de här orden. Men på något sätt är det ju det handlar om egentligen. Och det som Jesus talar om. Att vi kan vara med nu och plocka tillbaka det som djävulen har stulit. För han har inget vapen kvar. När dopet kommer och när tron kommer i en människa och tar emot detta, då blir han vapenlös. Så var det med Anskar. Så är det med er i Sankta Klara när ni möter människor. Det liksom plockar av vapnet ifrån djävulen. Och så tar vi tillbaka det han har stulit. För det han har gjort, han har stulit, men han har ingen makt kvar. Så det vill jag. Nu ska vi ta tillbaka alla Herrens älskade barn. Det är vår kallelse och vår uppgift. Jag ska inte predika så länge till. Det finns jättemycket man kan säga om sådana här skarpa texter på något sätt. Men jag vill ändå säga lite grann som vi sjöng i den här salmen. Hur ska man orka hålla ut? Det kan vara tufft och sådär. Men då sjöng vi: vår egen kraft ej hjälpa kan, men med oss står den rätte man. Och så sjunger man lite längre ner. Det är Jesus. I kampen mot ondskan så är det alltid Jesus som går med oss. Det är han som är vår styrka. Det är han som är vår kraft. Och det är i honom vi hämtar styrka, säger ju Paulus. Det finns en oerhörd kraft i honom. Och dagens ord, dagens latinska ord är oculi. Och det betyder ögon på latin. Och läser man hela raden så står det: mina ögon ser alltid upp till Herren. Så ta med dig det nu. Det spelar roll vem du fäster din blick med på. Det spelar roll vem du går med. Det spelar roll vart du liksom tar vägen på veckorna. Om du är mest på IKEA eller om du är mest i kyrkan. Om du läser mest Bibeln eller mest på Facebook. Det är som allting liksom färgar oss på något sätt. Och i missionen behöver man de här verktygen. Att man står nära Jesus, man står i en gemenskap och man har spänt på sig den här vapenrustningen som Paulus talar om. Vi ber tillsammans. Jesus, vi tackar dig för att du har vunnit seger på Golgata kors. Och vi tackar dig för att du har avväpnat all den onda makten. Vi vet att det kan se mörkt ut, vi vet att det kan se svårt ut, men med lite historiska glasögon så kunde vi se att det var möjligt för den helige Anskar att ta sig hit i den mörkaste av mörker och svearna och påbörja något fantastiskt. Något som vi skördar välsignelser utav än idag. Ta bara den här kyrkan, Jesus, som vi är så tacksamma för, som är upprest för 450 år sedan kanske, som någon tog beslut om att plantera, att starta. Att låta det få utgå ett ljus ifrån här mitt i centrala Stockholm. Vi ber Jesus att du ska hjälpa oss att vara med i den här kampen mot ondskan på det rätta sätt. Herre, hjälp oss att vara goda ambassadörer för ditt rike. Inte skrämma fisken och inte göra tokiga saker, utan håll oss nära din sanning och din kärlek.
och få bli på nytt födda på insidan. Det vill vi bli. I Jesu Kristi namn. Amen. Nu är vi inne i kyrkan och vi ska alldeles strax släcka ner ljuset, för det är många som har hittat en sängplats här nu och ska få sova i natt i trygghet. Och behoven är många, det märker vi. Och vi möter ju människorna både på dagtid när det gäller att ge mat för de som behöver det, eller i vår diakonimottagning där många människor söker sig till oss för att de behöver få hjälp, för att de är i stort behov att få både ekonomisk hjälp eller mat på något sätt. Och här på natten nu så har vi ju öppet för de som inte har någonstans att sova. Och det här skulle inte vara möjligt att genomföra om det inte vore att vi har människor som är med oss att ge er. Och det är en sån stor välsignelse att vi kan tillsammans göra någonting gott för andra människor. Och nu i fastetid så tänker jag också att det är en stor möjlighet att vi tillsammans gör någonting för någon annan. Att kunna avstå från någonting som vi själva kanske tänker för vår egen del, men för att ge till en annan. Och vad kan vara bättre än att ge till människor som inte har någonting och att kunna välsigna dem. Och tillsammans så kan vi göra någonting vackert för Gud och för att hjälpa människorna. Så om du vill så får du gärna vara med och ge en gåva till människor här som behöver hjälp och som vi möter i Santa Clara. Helig är du, Gud, hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt och möter oss i Jesus Kristus.
Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör det till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Därför firar vi, helige Fader, denna måltid till åminnelse av din sons död och uppståndelse, hans seger över död och ondska och hans delaktighet i din makt och härlighet. I förtröstan på honom och i tro på dina löften kommer vi inför ditt ansikte och ber. Ja, livets och ljusets Gud, du som är med oss i vår värld när vi kämpar mot det som är ont och det som gör ont i våra liv. Till dig kommer vi i bön om hjälp att leva som ljusets barn, så att vi genom våra liv får bära frukt i godhet, rättfärdighet och sanning. Vi ber för din kyrka över hela världen, för alla modiga som kämpar mot ondskan genom att stå upp för evangeliet. Beskydda dem och ge dem kraft att stå fasta i tron på dig. Vi ber nu mot det onda och det mörker som coronaviruset har fört med sig, med alla dess konsekvenser som sjukdom, ensamhet och utökad fattigdom. Herre, grip in i vår värld och i vårt land och bryt mörkrets makt. Hjälp oss att hålla kyrkorna öppna och låt oss upprätthålla en levande, glädjefylld gemenskap med dig och med varandra. Låt inte mörkrets makter tysta oss. När andra släcker ner vill vi hålla lågan brinnande och peka på dig, Jesus, så att människor får omvända sig och bli räddade från mörker till ljus och hopp. Hjälp oss att ta missionsbefallningen på allvar, så att vi går ut och gör alla människor till lärjungar och döper dem, så att de får del av den fantastiska skatten du har för oss i livet med dig. Vi ber för alla böneämnen som har kommit in. Tack, Herre, för att du vill svara på allas våra böner, att ingen situation är för svår för dig, Gud. För dig är allting möjligt. Du vill ta allt det där mörka och onda, det som binder oss i våra liv, när vi kommer med det till dig. Då kan du hela och upprätta oss. Ja, tack, Herre, för att du möter våra böner och våra behov. Hjälp oss att se vilket mörker vi har i våra liv som vi behöver vända bort ifrån. Om det är droger, alkohol, lögner, avundsjuka, girighet, osunda relationer eller andra skadliga beteenden som binder oss. Kom och befria oss, Herre. Ge oss genom din ande urskiljningsförmåga så att vi kan känna igen ljuset och kärleken. Och hjälp oss när vi möter prövningar, så att vi alltid väljer den goda och rätta vägen, som också ibland kan vara den svåra vägen. Tack, Herre, att du alltid vill det bästa för oss. Det finns så mycket ondska och mörker som lurar och bedrar oss i världen. Men ditt ljus lyser i mörkret, och mörkret kan inte övervinna det. Tack för att vi har fått Bibeln,
Guds ord som ett vapen mot det onda. Låt oss använda det också. Låt oss bära ut ditt ljus i världen genom att vi frimodigt går ut och sprider glädjen, hoppet och kärleken i evangeliet till alla människor i vår omgivning och att vi alltid har Jesus i centrum i våra liv. Förena vår bön med alla dina heligas böner och innesluta den i din sons förbön för oss alla. Uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla. Din är all ära från evighet till evighet. Amen. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Guds frid. Kom, nu är allt tillrätt. You give life, you are love.
The earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Vi kan gå i Herrens frid. Amen. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin.
Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Receive the blessing of the Lord. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att du firade mässan tillsammans med oss idag. Så roligt att ha dig med. Och du kan följa med oss nu vidare igen och vara med oss via kyrkfika på Zoom. Och länken hittar du på klarakyrka.se. Så brygg dig en kopp kaffe där hemma så ses vi på kyrkfikat. Välkommen!